Välkomna till denna digitala konsert som hålls till förmån för ACT Svenska kyrkan. Denna konserten är en del av ACT Svenska kyrkans faste aktion som har temat Under samma himmel. Under konsertens gång så kommer vi att ha visa swishnummer dit man kan ge en gåva. Det swishnumret går bra att använda till och med den 31 mars och alla pengar som samlas in går till ACT Svenska kyrkans faste aktion. De som står för musiken under den här konserten är bandet Pacifik som består av Emmy Olofsson och Salma Shahob. Och under konsertens gång så kommer vi att berätta mer om ACT Svenska kyrkan och om faste aktionen. Men nu lämnar vi över ord och ton till Pacifik. Varsågoda. I hope you got the answers you are looking for. I'm vomiting and so much more. Taste of acid and burnt lips. I hope you long for burnt kiss. I look at you, you look at me. There's nothing in your eyes that I can see. I look at you. Some fantasy. This ain't
Vi lever alla under samma himmel. Vi har samma värde och samma rättigheter. Men världen är fortfarande orättvis. Därför finns ACT Svenska kyrkan. Och där är du en viktig del. Genom ditt engagemang är du med i kampen för varje människas rätt till ett värdigt liv. Där varje liten handling är betydelsefull. Du är en del av en global ekumenisk rörelse och tillsammans skapar vi förändring. När framtiden är hotad går vi samman för att försvara den. Tillsammans med andra kyrkor och organisationer finns vi på platser där vi behövs som mest. Tillsammans är vi många som gör skillnad. Många som stoppar våld mot kvinnor i Indiens slumområden. Stöttar mammor till att förändra sina liv i en kåkstad i Sydafrika. Skapar trygghet för hemlösa barn som lever på en soptipp i Filippinerna. Kämpar för fred och mänskliga rättigheter på Colombias landsbygd. Arbetar för att flickor inte ska könsstympas i Tanzania. Utbildar morgondagens ledare i kyrka och samhälle. Att vara kyrka är en styrka. Med en livsbejakande tro sätter vi människors lika värde och rättigheter i centrum. Tillsammans med andra kyrkor och organisationer kan vi föra dialog och påverka beslutsfattare och makthavare, både i lokalsamhället och på den internationella arenan. Vi kämpar tillsammans med de som utsatts för det värsta tänkbara. Ger stöd och bidrar till att människor kan resa sig starkare. Tillsammans kan vi göra världen mer rättvis. Tillsammans i tro och med kunskap kämpar vi för förändring. Att ge upp är inte ett alternativ. Varje dag för vi en kamp för liv. ACT Svenska kyrkan. I got secrets, I don't know if I can tell you. I got things to show that no one's ever seen. I got habits that are hard to break. I swear each morning when I wake, today's the day I'm coming clean. I can stay this way, but I pray that nothing changes. Like I'm stuck between the gears of a broken machine. I'm on fire and I'm frozen, stiff down to the wire, wondering if today's the day I'm coming clean. The world never goes back to the way that it's been. That's just not something that the world does. I'm holding on and the spin gets strong. I've got my knuckles tight and bloodless. I'm holding on, 'cause I got dreams that might not come to any kind of fruition. I got cracks in my facade, I might fall between. I got pictures in the bedroom door, I whisper through the bedroom door. Today's the day I'm coming clean. ACT Svenska kyrkan är medlem av ACT-alliansen, Action by Churches Together. Ett globalt samarbete mellan kyrkor och kyrkorelaterade organisationer som arbetar för katastrofinsatser, utveckling och påverkan. ACT Svenska kyrkan grundar sitt internationella arbete i sin identitet som kyrka. Grunden för arbetet är tron på en Gud som tar ställning för den som är nedtystad, lever under hot eller befinner sig i en utsatt livssituation. ACT Svenska kyrkan förespråkar en teologi som främjar människors liv och framtidshopp och som lyfter
alla människors lika värde. ACT Svenska kyrkan ser tro som något som kan ge mod och kraft att ta ställning för våra medmänniskor. Temat för årets fasta aktion är under samma himmel. Vi lever alla under samma himmel och har samma rättigheter, men förutsättningarna ser olika ut. Coronapandemin tvingar miljoner människor till ett liv i extrem fattigdom och hunger. Behoven är stora och kommer dessutom att fortsätta öka. Aldrig har så många människor i världen varit beroende av humanitär nödhjälp. Och aldrig har siffrorna ökat så mycket som under coronapandemin. År 2020 var året då extrem fattigdom ökade igen efter att ha stadigt minskat varje år under 22 års tid. Nu kan uppemot 270 miljoner människor komma att hamna i akut hungersnöd. När samhällen slagits sönder både socialt och ekonomiskt på grund av pandemin fortsätter ACT Svenska kyrkan att tillsammans med sina partners arbeta långsiktigt och rättighetsbaserat för att nå en positiv, långsiktig och hållbar förändring. Tillsammans med ACT Svenska kyrkan kan du bidra till att mätta familjer, motverka ökande våld mot kvinnor och barn och stödja människor för att resa sig starkare efter pandemin. Tillsammans kan vi göra skillnad. You know I'm only banners, but I save them for you. You know I'm only banners, our affair has to prove. Wonder when you will be mine, but I'm not gonna cry. Wonder why you won't be mine, but I'm not gonna cry. Why'd you leave so soon? Please come back to the woods. I thought you didn't care. Now I'm alone and I'm scared. You can't come back and now you're such a fool. You have to say your goodbyes too. Hi, I'm Dr. Khadra Salami. I'm a pediatric hematologist working in Augusta Victoria Hospital. We are here in East Jerusalem and giving service to Palestinians coming from West Bank and Gaza. And another big issue regarding that happens all over the world is the corona crisis. That makes also the interruption in the treatment of all the types of the diseases, mainly the cancer. And we know all that any delay in the treatment of cancer will affect the prognosis. A point regarding the why I continue doing this job, although with all these challenges regarding accessing the hospital, the children,
they face the challenge themselves, and they are brave enough to go all through these challenges. And finally, they cured. So they give me the courage to continue doing my job every day. And thank you. Or not.
this day or not. Carry your weapon, babe. Today or ever, we'll punch the walls till they're aching. Did you come to stay or break? Did you come to stay or break? I'm awake anytime to hear your heart ache. Jag vill ta tillfället i akt att tacka Salma och Emmy för den musik och sång som ni har bidragit med för att göra den här konserten möjlig. Och för att ni vill göra det för att samla in pengar till ACT Svenska kyrkan. Jag tackar också er som har tittat och lyssnat på den här konserten. Jag hoppas att vi under den här stunden har kunnat visa och lyfta fram en del av det viktiga arbete som ACT Svenska kyrkan och deras samarbetspartners gör varje dag ute i vår värld. Och tack också för er gåva till ACT Svenska kyrkans arbete.